läsläxa och diktamen. Tisdag, vecka 39. Vi ser en familj. Vi ser en familj. De har fina kläder på sig. De har fina kläder på sig. Det är tre föräldrar på bilden. Linda, David och Åsa. Det är tre föräldrar på bilden. Linda, David och Åsa. Jag ser en mormor och en morfar. Jag ser en mormor och en morfar. De har ett barnbarn. De har ett barnbarn. Hon heter Sara. Hon heter Sara.